Då är vi tillbaka. Espen, hallå, hur står det till? Allt är bara bra. Det drar sig mot höst. Det är lite grått och trist vär, men ellers så är allt bara bra. Härligt. Vi körde ju när det var V75 på Färjestad, så gick du och jag igenom de norska hästarna och det vart ju väldigt uppskattat. Så vi tänkte att vi kör helt enkelt en repris på det och går igenom omgången till Bjerke här nu på lördag. Vad tänkte jag på, Espen? Hur mycket, du har ju bra koll på hur mycket trav ser du egentligen? Hur ser dagarna ut för dig? Alltså, dagarna de går i trav från man står upp på morgonen till man lägger sig om kvällen. Det är massa timmar jobb i löpsarkivet på dagtid, och så är det ju kolla då löp på kvällstid. Det är ju klart att jag ser ju inte alla löpen live varje nästa dag, men jag kollar mycket repriser, läser mycket tidningar och är väldigt uppdaterad på allt som sker både i Norge och Sverige. Så jag känner att jag har ganska god översikt på både norsk och svensk travsport, för detta är ju min dagliga jobb och då går det mest i trav hela dagen, för att säga det så. Men visst är det så, du spelar även till Frankrike också, va? Ja, vi spelar också till Frankrike, och då är det ju löp sån runt på förmiddagen. Det är ju Vincennes och så är det ju disse distriktsbanor då, som också vi har spilt till då mitt på dagen. Så det är, man må vara uppdaterad för att räcka till här, helt enkelt. Så att det är alltså, du börjar med lunchtrav, Sverige eller Norge, sen går du på Vincennes och sen rundar av med norskt eller svenskt trav på kvällen. Är det ungefär så dagarna ser ut? Ja, det är typ sånt. Det är ju klart det att jag har ju ett par som hjälper mig lite som konsulenter vid sidan som kan ta hjälp med någon av dessa här lite mindre intressanta menyerna. Jag prövar att fokusera mest när det är jackpot och när det är dessa stora poolspelen, för det är ju de som är mest intressanta och det är ju de omgångarna som ger mest tillbaka till kunderna då, och de som spelar. Perfekt. Du, Espen, vi tar och kör igång direkt. V75. Det kan du göra, Anton. Ja, härligt. V75-1. Där har vi ett gäng norska hästar med i startlistan som vi ser här. Ja, vart börjar vi någonstans? Om vi börjar med spetsstriden, är det några av de norska hästarna som är aktuella där? Absolut. Jag tänker först och främst på häst nummer 2. Den känner ju dere gott till från tidigare. Bolstad Palema. Den blev ju toer i en internationell V75-omgång då vi körde klasselöp på Bjerke, blev då toer bak Quantanamera. Det var i debuten för Jenny Tygesen. Detta är en bra häst som har gjort fina löp i det sista utan att fått full utdelning, haft lite dålig utgångsposition, men nu står han äntligen fint till i spår 2 och han har visat väldigt starthurtighet bak bilen. Som Eirik Høytomt vill satsa framöver, så säkert bort ifrån att den kan vara med och köra om spets in mot den första svingen. Vi har ju även svenska ekipaget här, Peder Mykla. Där vet jag att vi pratade idag faktiskt torsdag med Daniel Johansson, eller Johan Danielsson, som tränar hästen. Och han har varit ifrån ett tag nu. Formen är ändå bra. De körde bygdetrav med honom i lördags. Och där var allting bra. Formen var lite bättre än vad han trodde faktiskt. Hästen är bäst i spets. Kommer de dit så vill gärna Johan att de kör där också. Så att det kan vara värt att tänka på för alla som spelar. Peder Mykla är ju klart bäst i den positionen. Den känner vi gott till i Norge från tidigare, och det är ju en häst som går väl så god löp utan pisken, och det är ju värt att ta i betraktning. Hur ser du på det, de svenska hästarna som kommer över, att de inte får ha körspö som det är i Sverige? Nej, du ser ju vissa hästar, de blir ju lite mindre på alerten då när du inte får detta korrektivmedel med dig, men så är det ju andra då som de inte har så stor inverkning på, men det är ju klart att det är ju såna ting man måste ta i värderingen för man ska komponera spillet. Yes. Vilka andra, hur ser du på loppet? Vilka tycker du är aktuella och vilka av de norska hästarna ska vi se upp med? Den bästa norske löpet är utvilsamt nummer 10, Hikku de Puu. Detta var ju hästen som hållit på att dö tidigare i år då han skulle transporteras till ett storlöp i Finland. Han skulle då på transporten och gå in på flyet, och så var det väldigt smalt där hästen skulle in på flyet, så att han blev rädd
Og så skjærte han opp seg på halsen, så han holdt på å dø, tappet mye, mye blod og ble sydd sammen. Og hesten er nå tilbake og fått noen løp i kroppen. Hesten har vist fin framgang. Han har nok ikke noen toppform, men han har fått tre løp i kroppen. Og han er på gang igjen, og Hikko de Puu, vi skal huske på det at dette er en hest som de snakket om Oslo Grand Prix med tidligere i år, og han står fint inne i klassen. Og jeg anser det som den desidert beste norske hesten i V75-1. Og blir det litt tempo over forestillingen, så ser jeg ikke bort ifra at Hikko de Puu kan runde alt og alle ned oppløpet. Det låter som at det er stormvarning altså, på Hikko de Puu. Jeg ser ja, at han er... Ja, det er en utrolig grunnkapabel hest. Jeg anbefaler alle å få med balanseinformasjonen og utstyrsinformasjonen før man skal levere spillet på lørdag, men utvilsomt den beste norske hesten i V75-1, altså billig inne på klassen, og klaffer det bare litt, så tror jeg at den gjør et toppløp på lørdag. Fire L'Amour Bonanza er jo også en veldig god norsk hest i løpet, men han står tøft inne grunnlagsmessig, satt fast sist etter en tøff innledning, men hesten her er riktig bra i klassen, det men møter nok litt for gode hester nå. Så har vi da en av Cœur de Soleil. Denne vant jo et løp under Eliteloppshelgen. Vant også et løp på Årjeng under Årjeng Stora Sprinterlopp. Men han står litt langt ute på bilvingen. Og det kan bli en tøff innledning. Det kan koste mer enn det smaker. Ok. Men Hikko de Puu, varningen lite småvarning også for Bålstad Palema. Om jeg oppfatter ja, det rett. Ja, Bålstad Palema er et langskudd. Absolutt. Mm. Yes. Vi går vidare till V75-2. Där har vi ju Geivegard Gundersens kriterievinnare, va? Eller hur? I Gubier. Nej, han vant inte kriteriet. Nej, men han vant en kvalificering till kriteriet. Han var ju favorit till att vinna finalen. Men så galopperade han då in i den första svingen. Och rotade sig väck och blev disket då i finalen. Så var det, ja. Så var det, ja. Ja, V75-2 då. Hur ser vi på det? Altså, jeg synes jo Iggy BR har et fint løp på papir. Vi skal huske på at han kun er 3 år, men det er en topphest. Det viste han sist, da vant han høstfinalen på Jarlsberg. Han slo hester som Custom Colt og Golden Dream Emme. Golden Dream Emme ble jo toer bak Ecuride i europeisk treårssjampionat på Värmo. Så det er ingen kasteskjepper Iggy BR slo sist på Jarlsberg. Nå har det blitt litt tette starter for hesten, men han står i spor 2. Geir Vega Gundersen er Norges beste varmblodstrener, mener jeg. Han har fantastisk seiersprosent på hestene sine. Så om Iggy BR oppfører seg og går feilfritt, så tror jeg hesten har en veldig god vinnersjanse. Ok. Var de andre norske hestene, Ikarus Bier, også 3 år? Har vist veldig fin form. Han har vunnet enkelt i sine 2 siste starter, og dette er en hest som er coming up. Han har vært litt sent utviklet, men nå på slutten så har han virkelig funnet stilen og sett veldig fin ut i seiersløpet. Han kan løse bra fra start, og jeg ser ikke bort ifra at Hans Christian Holm velger å satse fremover direkte, og han finner nok en fin posisjon direkte. Ok. Thai Explosive där, Kim Pedersens häst. Hur sätter du in den i loppet? Ja, Thai Explosive har ju varit härdet mot de bästa 4-åringarna i landet. Och nu har han ju varit ute i Sverige i sina sista starter och blivit lite härdet mot tuff konkurrens hos dere. Står lite vanskligt till spormässigt. Men blir det tempo där framme så kommer nog Thai Explosive till att runda många till slut. Nummer 12 Paulino. Det er en hest man skal være litt oppmerksom på. Denne hesten har skuffet litt i sine siste starter, men hvis vi ser tilbake i løpet tredje sist på Bjerke, hvor han ble toer bak Gianluca BR, da kjørte de veldig offensivt med hesten, dro fram til dødens, gjorde all grovjobben selv underveis, og ble da toer og holdt farten strålende og... Vi husker jo da løpet gangen etter, det var jo i V75-løpet på Ferjestad. Da var det jo det. Veldig mye skrik om hesten da Ørjan Kielstrøm kusket hesten. Hadde ikke sin beste dag, og det klaffet dårlig underveis, men han står veldig fint inne på pengene i løpet og har egentlig et veldig riktig løp grunnlagsmessig, så for de som søker på dypt vann, så kan Paulino være et langskudd.
Okej. Okay. Men Igebia, där tror du på toppchans för... Hur vinner han Igebia? Kan han köra sig till spets eller... Alltså, jag tror kanske Magnus vill ta det lite grann safety inledningsvis. Nu har han ju truckit ett perfekt andra spår. Så jag tror Magnus vill la hästen trava in sig runt den första svingen och han kommer oavsett att sitta fint på det här, Magnus. Så han kan egentligen välja lite taktik själv underveis. Hästen har visat sig väldigt solid, så jag tror hästen har en topp vinnarchans oavsett position. Det är först och främst galoppen emot sådana som jag ser det. Okej. Är det någon annan av de norska hästarna som du vill nämna någonting om? Vi har pratat om Paulino, Thai Explosive, lite om Ikarus B. Är det någon annan där som kan vara ett långskott om man väljer att gardera? Igubia låter ju nästan som en tänkbar spik eller bankare, men är det någon annan som du vill nämna där om norska? Du har ju nummer 1 Positano. Den hästen är ju bra från start, har vunnit enkelt mot billigare motstånd i de två sista löpen, men han har visat väldigt fin form och härlig inställning. Den är värd att ta med om man garderar löpet. Så har vi Gaius BR, häst nummer 5. En bra häst som gör goda löp hela tiden. Sju Knight Rider blev tvåa i V75 på Jarlsberg förra helg och gjorde ett fint löp vid den anledningen. En häst som gör goda löp varje eneste gång. Och så har vi ju också nummer 9, XL Bullets. Detta är en otroligt rask häst. Så om den får spara speeden sin i det längsta och får ligga på rulle som det heter, så kommer den hästen till att leverera en bra avslutning. Den är otroligt kapabel för klassen. Okej. V75-3 sen då. Gigantin Valley vet jag att vi hade som spikförslag i tidningen här i måndags. Vad säger du om Gigantin Valley? Han har ju haft ett helt enormt år, Gigantin Valley. Han har vunnit flera stora löp, bland annat Bjerke Cup tidigare i år. Han har vunnit löp i Sverige mot goda hästar och han har visat flott form i sina två sista löp här hemma efter lite pauser. Så hästen kommer till Bjerke på lördag med flott form. Sporet är perfekt. Det eneste jag är lite osäker på är om han klarar att hålla ute sju Pastore Bob. Om vi husker tillbaka på startsidan i Eliteloppet för ett par år sedan, då Johan Unterströmer hade spår 7 bak bilen, så hämtade han ju lätt en längd på Ringo Starr Treb. Och om Johan Unterströmer vill ladda här från spår 7, så ser jag inte bort ifrån att han kan hämta en hel längd på Gigantin Valley. Men det som gör mig lite grann betänkt, det är att vi husker tillbaka till Momarken sin unionstravomgång tidigare i år. Då hade inte Exakt. Johan med sig körspö. Och då var han inte lika rask från start som han var i Sverige. Så det är ju ett stort spörsmålstecken som för mig. Är han lika rask från start utan pisken som han är med pisken? Det är väl det som är det stora spörsmålstecknet i V75-3. Men Gigantin Valley, han är startsnabb i norska mått mätt alltså. Ja, han är otroligt rask från start. Och om Gunnar Austevoll klarar att hålla ute Pastore Bob, så tror jag det kan vara löpsavgörande, för då tror jag det inte blir lätt att slå Gigantin Valley i detta löpet. Men det är som sagt startsidan som är det stora spörsmålstecknet. Intressant är också att du tar upp körspöet där, för precis som vi var inne, eller som du sa det, på Momarken när vi körde där, var det i mars tidigare år va? Så var han ju väldigt betrodd och många som trodde att det skulle vara rent spets och slut för Pastore Bob, men så var det ju inte alls. Nej, han var liksom aldrig lika alert i det löpet. Men hvis vi ser de löpen han har gått i Sverige, och inte minst det löpet som han gjorde i Ålborg, så är ju hästen enormt startrask när han har med denna pisken. Så om man får en kommentar av Johan Untersteiner i förkant av lördagens löp, om man sätter på något helstängt hodelag för att få han mer alert, det är värt att få med sig för om man komponerar V75-bungen på lördag. Ja, de andra norska hästarna i loppet. Är det någon där som du tycker vi ska nämna någonting om? Cash Okej var ju med i Åbys stora pris, var det va? Ja, det är väl två norska hästar till som jag har lust att dra fram. Det är Cash Okej som vann V75-löpet på Bjerke under klassloppshelgen. Då slog han bland annat Lionel och flera goda norska elitehästar. Är han tillbaka sån som han var i det löpet, så är helt klart den aktuell på gardering. Sammen med nummer 12 Deep Sea Dream, Erik Adelsson, kusket på den hästen på Eskilstuna förra Det var helg. nära. Ja, det var närmare. Han hade faktiskt grepet på Milligan's gul ute i upplöp, men blev kontrat ut sista biten. Från spår 12 så ska det självklart klaffa mycket när det är sprintdistans, men hästen kommer till Bjerke med toppform. Yes. Men eventuellt spikförslag där på Gigantin Valley.
Ja, altså, jeg hadde nok ikke turt å spille imot pastor Bob, for den er så rask at skulle den komme seg foran og hente en lengde, så tror jeg det blir vanskelig å slå hesten til Johan Untersteiner. Så jeg tør ikke å spille gigant i en veldig banker. Okej. Spetsstriden avgörande i alla fall kan vi konstatera där. Absolutt. V75-4 sen då. Här har vi också ett gäng med norska hästar. Här får hjälpa oss reda ut. Vi har även Jeppe Juhl från Danmark som brukar komma väl påställd till den här helgen. Et fantastisk fint løp, et jevnt løp med mange gode hester fra både Norge, Sverige og Danmark. Og dette her blir virkelig et severdig oppgjør. Ja, vilka norska hästar vi ska se. I Sverige i alla fall så är Dream Girl Nikolaj Andersson en knapp favorit. Håller du med om det? Jeg kjenner litt for dårlig til den hesten, skal jeg være helt ærlig. Jeg har litt følelse for nummer én Tankfull i løpet, jeg. Okej. Dette er ei hoppe som vi skal huske på holdt på å slå Hillary BR tidligere i år i et kvalifiseringsløp i Jarlsberg Grand Prix hoppeavdeling. Hun kom i mål på 10-1 over sprintdistanse. De to var vel 60-70 meter foran resten av feltet, og de duellerte hele oppløpet ned. Og Tankful var tilbake på seiersplassen sist, og da skal vi huske på at Tankful slo en så god hest som Noble Superb, som kommer Oj. ut i den åpne oppgaven av Aksel Jensen. Så Tankfull fra spor 1, det er et spennende spill i V75-4, for hun kan også åpne veldig raskt fra start. 6% ser vi på strecken på hos ATG hos svenska spelet V75-spelet. Hon är snabb ut alltså säger du. Är det ett av spetsbuden i loppet? Ja, jeg tror ingen henter en lengde på Tankfull. Vi skal huske på det at i løpet jeg snakket om med Hillary BR, så dundret hun til tet fra spor 6 eller 7 bak bilen. Hadde ingen problemer med å hente tet. Og fra spor 1 så tror jeg det skal en veldig rask hest til for å hente en hel lengde på Tankfull. Okej. Du, vi pratar lite innerspåret där även med Gigantin Valley. Hur är innerspåret på Bjerke? Är det bra eller är det lite dåligt? Hur får man upp farten? Han får ganske bra fart fra innerspor på Bjerke, så det er ikke ille å ha spor 1 og 2 på landets hovedbane. Okej, perfekt. Det låter ju hur spännande som helst, ärligt talat. Ja, det er en spennende hest, absolutt. 6% också är ju superintressant faktiskt. Vilka mer, finns det någon mer norsk häst där som du vill nämna och som vi ska passa lite? Vi ser Princess Corner är relativt betrodd också. Den er jo veldig rask fra start, så den kan jo faktisk kjøre litt imot Tankfull innledningsvis. Men jeg vet ikke om de har lyst til å bruke Princess Corner igjen nå, for nå har hun gått i veggen et par ganger i Sverige. Sist ble Okej. hun jo utrolig stri i tet sammen med Johan Untersteiner og ble helt slutt til slutt. Så jeg tror de er veldig interessert i å gi Princess Corner et ryggløp nå. Så det vil overraske meg om Eirik Høytomt brenner til fra start, for det tror jeg kan koste mer enn det smaker. Okej. Thankful fikk du opp meg riktig på bettet på nå, kan jeg si. Ja, det er en veldig fin hest, vi skal huske på det. Hun vant altså på 14-4. SKs Mystic Titan ble toer i løpet. Noble Superb, du må bare gå inn og kolle det løpet på Sørlandet sist. Det skal sies at hun fikk løpet helt sydd opp, men det var såpass gode hester i det løpet at med det inntrykket Hoppa leverte der, så skal hun være mer spilt enn 6%, altså for i hvert fall fra spor 1 bak startbilen. Okej. Yes, vi hoppar vidare. V75-5. Shankly Lane. Han har vunnit en del lopp. Han har vært veldig god, og når vi ser en hest da med 5-6 strake seire i programraden, så sier det seg selv at dette er ikke noe dårlig hest i klassen. Var det vært for lopp han har vært ute i? Han har vært ute mot V75-motstand, det har han. Og så har han vunnet noen enkle løp på hjemmebanen Forus, og der er ikke kvaliteten like tøff som han er nå Okay. på lørdag. Og det skal sies at i V75-løpet han vant sist på Sørlandet, så var det heller ikke tøff motstand. Så jeg syns Shankly Lane møter bedre hester nå på lørdag, og han må være helt på topp for å vinne dette løpet. Det er en utrolig flott hest i banen, og han har en vinnerskalle
Så det skal bli spennende å se Shankly Lane på lørdag, men jeg hadde ikke turt å spille testen banker, for det er utrolig mange gode hester i klassen som er altfor lite spilt per nå. Det här är också lite intressant. Jag brukar inte prata om just det här, men den här veckan så är det ju väldigt stor rollerpott på topp 7. Så jag skulle gärna vilja höra ett gäng av de norska hästarna och vad du säger om dem, för att det är stora pengar på topp 7 på lördag. En häst som jag ville placerat långt upp på listan, det är nummer 5 Marvelous Toma. Det är ju hästen till Frode Hamre i löpet, och vi vet Frode Hamre, när det är V75 så är han alltid aktuell, och Marvelous Toma var ju en häst som vant en kvalificering till det svenska kriteriet, men galopperade sig bort i finalen då Ulf Olsson kusket. Hästen har ett väldigt lite grundlag på konto i förhåll till kapaciteten, för jag är helt säker på att Marvelous Toma ville fått en fin premie i det svenska kriteriet. Och då hade han aldrig fått starta detta löpet. Så den hästen står fint inne i propositionen. Hästen travade ett väldigt gott löp i Bergen sist. Då stod han på långt tillägg, blev tor bak hästen som Jean-Pierre Dubois äger, som står hos Frode Hamre, som har vunnit flera löp i Norge nu. Best of All heter hästen. Thomas Urberg vant med den på Åby också. Ja, just det, stämmer. Ja, väldigt god häst. Som Marvelous Toma syns jag är väldigt spännande på kryssen, och den är jag helt säker på kommer till att göra ett topplöp på lördag. Ja, hur reder vi ut spetsstriden i det här loppet? Eddie Ark 2 är en rask häst, häst nummer 2. Den är väldigt startrask, men det är också nummer 3 Cassiopeia. Den såg jag under Copenhagen Cup helgen i år, kan löse otroligt raskt från start, så jag vet inte om Eddie Ark 2 klarar att hålla ute den på startsidan. Men Eddie Ark 2 har gjort fina löp på slutet och är säkrat en fin position från spår 2, och hästen kommer till löpen nu på lördag med toppform, så den hästen kan också vara med och kämpa helt i toppen. En annan häst som är väldigt spännande här, Anton, det är Frode Hamres andra häst i löpet, och det är nummer 6 Cry Wolf. Derbydeltagaren. Ja. Och hvis vi ser lite grann på raden till hästen, så vant han ett V75-löp från Momarken näst sist från spår 12. Han var bland favoriterna i löpet. Tankfull vant föran Nobles eller SK's Mystic Titan och Nobles Superb sist på Sørlandet. Men då testade de ut lite nya grejer på hästen. De satte på en amerikanervogn för första gången, och hästen blev lite grann för hissig och galopperade i den första svingen. Så den insatsen kan vi bara sätta en stor strek över. Det är en otroligt god häst som duger gott i klassen. Feilfritt så är den också med och kämpar helt i främste räcke här. 1% är latterligt lite. Jag skulle precis komma till det. 1% bara på den. Det är allt för lite. Vi har ju även Katie May som Gunnar Austevoll kör. Vad är det för typ av häst? Väldigt flink hoppe. Hon står nog lite grann för långt ute på vingen. Det kan bli en tuff inledning. Men hon var väldigt god i seiersløpet på Sørlandet sist, hvor hun vant på en fin måte. Vant på 13-7 i voltestart i oktober. Det er gode tall, altså. Så det er absolutt verdt å merke seg. Så har vi jo Ti Roberto Brass, en hest som alltid gjør gode løp, har vunnet flere løp i Sverige. Men jeg har litt forskjellighet for nummer 12 Sisu også. Den hesten synes jeg har vist at han kan gjøre gode løp, og den vant jo et voltestartløp på Bjerke tidligere i år med nettopp Henna Halme. Og da slo Sisu en så god hest som Ibra Boko, som vant en finale på Solvalla sist helg. Exakt. Men då sammanfattar, låter som att det är väldigt öppet lopp det här ändå. Ja, Shankly Lane syns jag blir för stor favorit i förhåll till att han möter ett par tre väldigt goda hästar på klassen, syns jag i alla fall. Ja. Det kan vara bra att säga också. Det är många som man kan ju lätt stirra sig blind på de där raderna när de kommer när det är massa ett och så. Det är helt riktigt. Men det ska ju också sägas att Shankly Lane har vunnit väldigt enkelt. Så det kan vara så att hästen har så pass respekt med sig att han kommer tidigt i tät. Och då kan fort den hästen renna undan från tät. Men det är så pass många goda hästar emot här att jag känner det är värt i alla fall för de som spelar system och ta på någon häst bak. Och så glömmer vi inte Marvelous Toma, och den som vill ha en riktig smäll karamell tar även med Cry Wolf till 1%. Absolut. V756, dagens storlopp.
Axel Jensens minneslopp. Fint lopp. Jag tycker alltid det blir alltid bra kvalitet på det här loppet tycker jag. Kjempefint løp. Bjerke skal ha stor honnør for å ha samlet et så godt felt i november måned. Og det er gøy å se også at det er mange fra våre naboland som tar turen for å kjempe om disse 300 000 i første premie. Saren Fast, han er 70% på svenska spelet. Hva sier vi? Ja, det er en utrolig fin hest. Han var jo enormt bra når han vant Grosse Preis von Deutschland sist. Og Jerry Riordan, han kommer nok helt sikkert til Bjerke med store ambisjoner. Så med tanke på innsatsen hesten viste sist i Tyskland, og med tanke på sporet, så føler jeg at det er en riktig favoritt i løpet. Vi har ju även Patent Leather där från Frode Stall. Han hade ju lite små problem då att få ordning på den där i början när han började tävla för honom. Hur har det sett ut på slutet nu? Han var väldigt god sist. Då vant han gulddivisionen i Norge och slog en häst som Hicko de Pu. Enkelt, stack rätt i tät. Och jag har fått rapporter på att Frode Hamre, han vill köra för tät. Okay. Och kommer han till tät så ska han köra där. Och det är ju värt att ta i betraktning att kommer Patent Leather till tät, så ska den hästen gå i tät. Och då kan det bli en tuff tur för Saren Fass. Mm. Är det ett spikförslag tycker du Saren Fass? Eller är det någon av de norska hästarna eller någon annan så som du vill nämna? Alltså jag tror Saren Fass har en god vinnerchanse. Oavsett position för hästen har imponerat våldsamt. Jag har vondt for å se hvem som skal sette fart på løpet her bakfra, så jeg mener det at Saren Fas skal ha en topp vinnersjanse uansett posisjon. Jeg liker den hesten veldig godt. Ja, 70% av hva sier om det er korrekt eller er det läge å gardere med tanke på at han blir så pass stor? Du har jo noen interessante hester bak. Jeg tenker jo først og fremst på nummer 8, Marcelo Vib. Mm. En hest som det gikk store ord om i finalen av Breeders' Crown forrige helg. Ja. Det var kanskje ikke det der toppinntrykket ned oppløpet på Untersteiner-hesten, men han satt helt stengt i kvalifiseringsløpet og så utrolig formsterk ut ved den anledning. Så det er klart, blir det tempo ved forestillingen her, og Hamre velger å kjøre foran, så ser jeg ikke bort ifra at en hest som Marcelo Vib kan komme inn i matchen til slutt, for det er en underspilt hest i løpet. Og så har vi også Sabul Fi da. Tom Erik Solberg er en kusk som får ekstremt god fart på hestene. Han har vunnet mange løp for Jerry Riordan tidligere, og fra spor 1 så kan den få drømmeløpet, og da kan det være en spennende garderingshest. Angående Marcelo Vib, jag funderar själv på när jag såg loppet om det kan ha varit så, för att det blev en liten upptagning av Johan där på när de kom in på upploppet med Marcelo Vib. Jag funderar på om det kan ha varit så att han tappar en del fart i och med det. Att det han inte tände om på samma sätt där, för att det var något som slog mig när jag såg loppet var det. Och hästen är ju väldigt god för klassen och har visat flott form i längre tid, så jag känner kanske det är hästen i löpet som blir mest bortglömt av spelarna. Ja. Avslutningen sen då, nu ska vi knyta ihop hela den här säcken. Red Bar, debut för Kim Pedersen, Carl-Johan Jeppsson upp, jänkavagn första gången. Du kan Red Bar, vad säger vi om Red Bar? Otroligt spännande häst. Otroligt spännande häst. Och Jeppsson upp första gång. Det är liksom, ibland så får man lite vann i munnen. Ja. Och akkurat den gången här så får man vann i munnen. Mm. För från spår 1 med Carl-Johan Jeppsson sprint, hästen blev tor bak Cash OK i eliteklassen sist för sin gamle tränare Ole-Johan Østre. Kim Pedersen är väldigt gott förnöjd med hästen i träning. Han visade sig i Sverige nå förra helg med eller för 2 helger tillbaka med Ibra Boko, en god tränare, coming man i norsk travsport. Det är en spännande häst. Absolut. Parkview, också väldigt startsnabb. Kan han ta längden? Det är det som är spörsmålet. Klarar han att hålla ute Parkview på startsidan? Det är ju det som är spekulationen här. Jag snackat lite runt på Bjerke igår. Någon säger att det går an att hämta en längd på Red Bar, mens de som känner hästen bäst säger att det är helt omöjligt. Mm. Det är ingen som hämtar en längd på Red Bar. Så man kan chanse, for hvis Red Bar får tet, så tror jeg det er ingen som slår hesten. Så
hade jag fått spilt detta löpet här in i den första svingen och jag vet hur positionen har satt sig, så hade det varit mycket lättare. Men jag syns optimismen är extrem runt Red Bar alltså, så det är nog helt säkert ett gott spel i löpet på en sprint från spår 1 och med Jeppson upp. Mm. Park vi också där farlig om den når ledningen, om man förstår det rätt där, om den hämtar längden eller? Ja. Då kan fort det vara vinnaren. Mm. Så det är ju det som är spörsmålet för Parkview, är ju en häst som är härdet mot väldigt goda hästar. Sprint är mitt i blinken och detta är en otroligt fin häst i klassen. Så det blir spännande att se hur startsidan utlöper sig här, för det kan bli löpsavgörande. SK's Mystic Titan nämnde vi ju här när vi pratade om Thankful. Debut för Gunnar Austevoll. Hur sätter vi in honom i loppet? Väldigt god häst. Travet ett starkt löp på Sörlandet sist. Hang då i tredje spår på den sista halva runden och kämpat på hela vägen in i mål och kommer till Bjerke med toppform. Hästen som är mest intressant spillmässigt i löpet, det är utvilsamt nummer 5 Go Go Hall. En häst som har varit för fullt med utur i lång tid. Han avslutade fint i det norske derby tredje sist och blev då sjätte. Han var ute mot Pinto Bob på Åby i sin näst sista start. Galopperade då grovt inledningsvis. Check klocka. Han travade 13,2600 meter efter galopp och så helt fantastisk ut. Var ute i löpet till SK's Mystic Titan sist. Blev sittande fast med rubbet kvar. Ja, så vi då tror jag Frode Hamre bara körer. Okej, okay. Kan han öppna? Är han startsnabb om Frode väljer att ladda? Jag tror han inte kan hämta längden på de invändiga, men han har säkert en fin position. Och nu på lördag tror jag inte hästen sitter fast. Nu tror jag han får chansen. Han såg ju faktiskt smällfin ut senast när han satt fast över upploppet. Det såg ut som att det var hur mycket som helst kvar faktiskt. Ja, ja. Och Frode han var liksom extremt optimistisk i förkant av löpet. Okay. Och det är inte ofta Frode Hamre är så optimistisk på en häst. För Thomas Urberg hade tagit kontakt med Frode Hamre efter löpet på Åby. Och det är inte ofta Thomas Urberg gör. Nej. Ringer till Frode Hamre, säger, oj, för en häst. Jag körte typ ingenting och han går 13 efter fältet liksom. Och det är intressant. Ja, verkligen. Precis som du säger, Frode. Och Frode sticker ut så som du säger inför loppet senast där, det är inte riktigt likt honom. Nej, och hästen, det lyser form av hästen. Och det är ett otroligt spännande spel på lördag på den procenten också. 5%. Du, en häst som jag hade lite såna huvudbry om, det var nummer 10 SMK Sivoplä. Vad är det för hoppe? Vanvittig bra hoppe. Hon är väl topp 3 i Norge nu. Det är väl kanske bara Madeleine LTC och Hillary BR som är bättre på hoppesidan akkurat för ögonblicket. Men nu är ju Hillary BR ute med skade. Men SMK Silver Play är helt i toppskiktet. Hon är otroligt bra. Ja, som sagt, det är också som vi pratade om förut. De kommer inte med så många segrar utan att ha någonting. Nej, hon har varit imponerande alltså. I löpen hon har vunnit så har hon gått från klarhet till klarhet. Och form slår som regel i klassen. Absolut. Sen har vi också Lord Flax, vårt svenska bidrag här. Henrik Holsten som tränar den har ju sett. Vi kan ju inte gå riktigt i sin favoritposition senast. Han har utvändigt ledaren över lång distans. Passar inte honom riktigt. Men det är väl också en häst som man ska nämna rätt tidigt, va? Absolut. Och jag vet att detta är väl en häst som har Frankrike-tanker med också utöver vintermittingen. Och det är ju alltid ett tecken på att de har klara ambitioner med hästen. Absolut. Men vi varnar för go-go-hål och sen spetsstriden blir intressant som det låter. Var det något mer som du ville varna för i loppet sett till procenten? Vi kan ju ta oss och nämna nummer 11, You Are Amazing också. Då. Detta är ju en häst som har stått hos Torsten Tits i Sverige tidigare och gjort många goda löp. Nu har han skiftat tränarkvarter till Anders Lundström Volden. Han har vunnit 2 löp.
Han vant først en 4000 meter på Momarken. 4200 meter gikk hesten, og vant løpet på en 18-10. Og det var ikke noe spesielt bra bane ved den anledning, så det var en god prestasjon. Og han fulgte opp nå sist med en imponerende seier på Bjerke, så det er også en hest som kommer til å favoriseres om det blir tempo over forestillingen, for hesten går til mål. Okej. Espen, vi ska ta och sammanfatta lite. Vad ja. Hittar vi för tänkbara spikalternativ den här omgången tycker du? Nej, jag måste säga det att nummer 2 Iggy BR i V75-2 syns jag har en bra uppgift, står fint till spormässigt och ska ha en väldigt god vinnarchans i V75-2. Og så er det jo veldig spennende da, spetsstriden i V75-3 mellom en Gigant in Valley og 7 Pastore Bob. Hvem av de som sitter i tet rundt den første svingen, det kan være løpsavgjørende. Så har vi jo selvfølgelig det beste spillomgangen, synes jeg, er nummer 5, Marvelous Toma i V75-5. Der blir jo Shankly Lane stor, stor favoritt. Jeg vil ikke spilt uten Marvelous Toma ved gardering i det løpet. En tankfull som kommer ut i V75-4, hvis den skulle komme seg til spets, så kan den lede løpet veldig lenge, og kanskje helt inn. Og så er det jo da avslutningsløpet, da, hvor spetsstriden mellom en Red Bar og 3 Park U kan bli avgjørende. Men så har vi da langskuddet i nummer 5, Go-Go-Hall, om de to foran skulle kjøre ihjel seg. Da kommer garantert Frode og Hamre inn i matchen til slutt. Perfekt. Du, første avdelingen der var det jo lillvarning da for Hikko Depot og Bålstad Palema fra norske laget. Absolutt. Jeg vil jo si Hikko Depot er vel den beste norske sjansen i løpet. Han står fint inne på pengene. Og det ligger an til tempo over forestillingen, og da tror jeg Hikko Depu kommer til å gjøre en bra figur. At det er noen sikker vinner er det ikke, for han møter gode hester, men fra den norske siden så er det vårt beste kort i V75 igjen. Okay. Espen, du og jeg spiller jo V75 tillsammans, eller mest du egentligen, så at om man vil delta og ha chansen på en av Norges fremste eksperter, får jeg ändå kalla dig, for det er du, så er det bare å besøke. Då får man bare besøke og kjøpe andel. Så kan man ta sin andel här för 350 kronor. Espen, stort tack. Jag vill också säga det, spetsstriden som vi pratade om med V75-3 där. Vi kommer ju försöka få tag på Johan Untersteiner på travronden. Så vill man veta vad Johan säger om det här med körspö, hur han ser på uppgiften, följ live-rapporteringen på lördag på travrondenspel.se. Espen, alltid gott att snackas. Absolut. Jag kan också ta med det för du säger tack och adjö Anton. Jag kommer till att vara på banan på lördag. Jag kommer till att se absolut allt av varminger. Jag kommer till att vara i stallen i förkant av löpene för att ta tempen på flera centrala kusker och inte minst checka sista statusuppdatering på hästar. Det är alltid alfa omega för bongarna skall i lukene. Vilka förutsättningar vi sitter på nu på lördag. Kan bli bra. Espen, det är trav i Paris, Vincent. Lycka till med det. Och så säger vi också lycka till alla som har kollat på det här programmet. Vi hoppas att ni har fått mycket hjälp. Där, så. Ska jag ta. Helt topp det. Och det är perfekt ju.